Så, hej och hjärtligt välkomna här igen och jag har den här... Och jag har Moa med mig igen. Och jag lovar, jag har mer vänner. Och vi ska köra Vem tror du? Och vilket är ett påstående. Vi kommer se ett påstående. Och så kommer jag hålla upp en om jag tror att det är Malicious. Eller om jag tror F att det är Freddy Boy. Och vi ska bara köra påståenden och se vem vi tror är mest störtig, hovigast, snuskigast och bara... Eller snyggast. Ja, vi alla vet vem svaret är på den. Vem här spårar mest på fyllan? Hör du? Alltså, så jag vet inte. Om man om det är verkligen så här... Alltså, det beror ju på. Men jag håller ju mig fast med det. Du är ju ganska lätt påverkad. Så att du är ju alltid så här på fyllan bara: Gud älskar dig, du är värdefull, lalala. Okej, vem här har snyggast underkläder? Killunderkläder är inte så snygga. Det är bara såhär boxers typ. Vem av oss är snålast? Alltså det är sadly jag, men vill man spara pengar så måste man spara pengar. Men vill man shoppa loss på smink och mat, exakt, så gör man why not. Men jag ändå har typ 15 000. Men om man knappt aldrig är hemma eller så måste man ju fan... Matlåda. Fast vänta, vad var frågan? Mest generös? Mest snålast. Ja, snålast. Ja, det är ju du. Vidare! Om vi var strandsatta på en öde ö, vem skulle dö först? Jag tror fan alltså. Ja, för att alltså, jag har nog gått i scouterna i 4-5 år. Jag vet hur man hanterar en kniv. Jag skulle inte ens överleva typ, alltså på riktigt, om jag blev strandsatt på en ö, jag skulle fan hellre ta livet av mig typ. Ja, exakt. Vem här har dyrast kläder? Men alltså jag köper ju H&M, men H&M är inte lika fint. Nej, exakt. Vem här festar mest? Ja. Ja. För att liksom... Det är kul. Vem har bäst musiksmak? På riktigt, när vi kom in hit förut och skulle förbereda inför att spela in videos, han sätter fucking på Fantomen på operamusik. Alltså det... Men om jag lyssnar på opera, jazz och klassisk och hon lyssnar på Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, lyssnar då, jag på Gucci Gang. Då har jag lite bättre musik. Vem lägger mest tid på skolan? Exakt, bitch. Och vill se ingen kommentar till det. Vem är den största mammagrisen? Vem har finaste rösten? Vad säger jag? Sångrösten? Alltså finaste röst då? Då. Min, jag får ju höra att jag pratar på mycket. Jag hörde det. Man kommer med kolmårdsdrag så pratar man ju så här. Och det är inte lätt att leva när man pratar så här. Ja, man låter som ett kolmårdsdrag. Ja. Vem kommer bli snyggaste 80-åringen? Men jag tror på lite mer på Moa, för det känns som att jag kommer typ jobba om livet och ha ölmagen typ när jag är 40. Nej, du kommer väl vara så här. Du kommer väl fan fixa dig och sminka dig varje dag när du är 80 också. Ja, vad då? Jag kommer verkligen inte... Eller, jo, det är såklart, men jag vet inte ens om jag kommer bli 80, hallå. Sista frågan. Vem här har den jobbigaste personligheten? Men alltså det kan man inte, man kan ju inte säga sig själv, eller hur? Nu ger du någon, och så läser du på min lapp. Jobbigaste personligheten, men alltså jag kan ju inte säga att jag tycker du är jobbig. Så då måste jag väl säga mig själv. Oh my, jag tycker jag är jobbig. Men jag kan faktiskt bli ganska trött på mig själv ganska ofta. Eller så här bara, what the fuck typ. Vad håller du på med? Vad Fredrik, vad gör du? Ja. Men i alla fall... Bye bitch. Bye. Det är i alla fall allting för idag. Och vill ni se mer på Moa på denna kanal så kan ni gilla. Och så kommer jag besöka er oftare. Om Moa vågar komma tillbaka till orten. Så här. Vågan är det ju. Mm. Om Moa vågar komma till orten. Oh. Jag är inte här så ofta liksom. Nej, så här syns vi i nästa video. Puss och kram. Mm.